Varmt välkomna till premiäravsnittet av Lidepodden. Podden som handlar om musiken i det allra, allra minsta formatet. Schubert Schades vokala repertoar Lider. Och det är såklart Franz Schuberts 224 födelsedag vi firar idag. I soffan sitter jag, Karin M. Nilsson, schubertiansk influencer och pianist. Och jag, Ingela Tägil, forskare, sångerska och författare. Jag är i grunden sopran men har under de senaste 13 åren sysslat främst med forskning och lite med författarskap. Och vårt premiäravsnitt, som sagt, tillägnar vi naturligtvis Franz Schubert, som föddes alltså den 31 januari 1797. Men hans 31 år korta liv blev ju allt annat än glamoröst. Han tillhörde den första generationen, så att säga, fria konstnärer, fria tonsättare. Han var alltså fri ifrån anställning. Tidigare så hade ju kompositörer väldigt ofta, kanske alltid, varit anställda hos antingen ett furstehov eller hos kyrkan. Men med liberalismen under början av 1800-talet så öppnades nya möjligheter för tonsättare och konstnärer att leva som fria. Och det här gav naturligtvis stor konstnärlig frihet åt en person som Franz Schubert. Men det innebar ju också att han blev ganska fattig. Det var inte alltid så enkelt. Han fick ju leva på beställningsverk och att sälja sina alster till notförläggare. Och han var ju, kan man säga, första generationens frilansande musiker och kompositör, kan man säga. Ja. När vi pratar om frilans, då tänker man ju direkt på Sir Walter Scott, som faktiskt myntade detta begrepp. Men vad hade då Sir Walter Scott gemensamt med Franz Schubert? Ja, men han har ju skrivit texten till Franz Schuberts, kanske en av hans mest berömda stycken, Ave Maria. Som den kallas i folkmun, men egentligen i original så är ju det här då en del av en dikt av Sir Walter Scott som heter The Lady of the Lake. Och i den tyska översättningen, som är gjord av Adam Stork, så heter sången då Ellens dritter Gesang, alltså Ellens tredje sång. Och Ellens third song då på engelska, vilket är original, den går att sjunga med den latinska bönens text. Och många gör det, men det är faktiskt inte autentiskt. Det är inte det rätta. Vi saknar publik nu, eller hur, Ingela? Ja, det gör vi verkligen. Vi löste det på bästa sätt. Vi tog oss faktiskt till Hisingen och till musikstudion Viberiet, där Marcus Göransson hjälpte oss att spela in och filma det ni ska höra nu. Ave Maria.
Ja, Schuberts liv verkar inte ha varit en dans på rosor. Nej, det var ju inte det. Visserligen så uppnådde han ett visst erkännande redan under sin levnad, men knappast så pass att han kunde hålla misären borta. Han hade till exempel sällan råd att betala en egen hyra, så han flyttade helt enkelt runt bland sina vänner. Han var lite snyltgäst, en punk-snyltgäst. Ja, det skulle man kunna säga. Samtidigt så berättade hans vänner då som han bodde hemma hos att han hade en väldig arbetsmoral. Han klev upp klockan 6 på morgonen och så komponerade han i ett streck fram till klockan 1 eller 2 i en sån intensitet att han var knappt kontaktbar. Och sen därefter så ville han ha sällskap och då tillbringade han eftermiddagen och kvällen i sällskap. Ja, det jag tänker att idag hade man väl kallat det välstrukturerad time management. Ja, man hade ju det. Han började sin eftermiddag med att gå på café och där drack han då kaffe, rökte cigaretter och läste tidningen. Också någonting som hade varit svårt att upprepa idag, dels för att man inte får röka på kaféer och sen tidningar vet jag inte om jag har sett på länge faktiskt. Nej, det var länge sedan. Men på 1800-talet, att röka på 1800-talet, det var ju snarare hälsosamt. Det är det inte idag. Ja, efter att Schubert hade varit på sitt café så drog han och hans kompisar vidare till antingen teatern eller till operan om de inte var hembjudna till någon fin salongssocietetsbjudning. Ja, då talar vi om Schubertiaden och Schuberts fans som kallades för Schubertianer. Där var Franz Schubert en given medelpunkt när han satte sig vid pianot. Och det spelades upp till dans, så improviserade han fram melodier som passade in i de här fasta formerna som danserna hade, som alla kände till. Ja, och man då tyckte att en melodislinga eller en fras var lyckad så upprepade han den flera gånger för att han skulle komma ihåg den så att han dagen efter kunde skriva ner den. Och det var på det här sättet som hans över 600 lieder kom till. Är alltså tyska sånger i det lilla formatet. Alltså Schubert skrev ju musik även för det större formatet. Han skrev symfonier, han skrev till och med operor. Men det är ju framförallt inom Lieder-traditionen som Schubert har fått en riktig särställning. Och han utvecklade ju det här konceptet med att pianot var likvärdigt. Jämställt sången kan man säga. Pianot uttryckte och gestaltade dikten tillsammans med sången. Det var inget som han uppfann, men han utvecklade tekniken. Mm. Jag tycker du är den största utmaningen, Karin, med att spela Schuberts lieder. Ja, dels är det ju det här väldigt, väldigt täta samarbetet med sångaren eller sångerskan. Och sen är det ju det lilla formatet. Kräver ju sitt, kräver precision, kräver god teknik. Det verkar enkelt, men som jag alltid sagt, enkelt är inte lätt. Och när det gäller att sjunga Franz Schubert då? Men det är ju lite samma sak. Alltså, det är ju det lilla formatet, det är så väldigt naket. Det finns ingenting att gömma sig bakom. Och just det här att det är så sången, poesin och pianoackompanjemanget är så intimt sammanflätat i varandra. Och så samtidigt så är det ofta ganska stora känslor som ska... Mm. Som skiftar snabbt och som ska gestaltas på väldigt kort tid som ett litet minidrama. Ja, poesin är ju verkligen överordnad i en Schubert-lied. Och då är det ju inte fel att vi tar upp just poesin.
Här har John Ballard läst in just texten till Ave Maria. Och detta på autentisk skotska. John Ballard känner ni säkert till från Melodifestivalen, både som låtskrivare och textförfattare. Ave Maria, maiden mild. O listen to a maiden's prayer, for thou canst hear though from the wild, and thou canst save amid despair. Safe may we sleep beneath thy care, though banished, outcast, and reviled. O maiden, hear a maiden's prayer. O mother, hear a suppliant child. Ave Maria. Ave Maria, undefiled. The flinty couch we now must share shall seem with down of eider piled, if thy protection hover there. The murky cavern's heavy air shall breathe of balm if thou hast smiled. Then, maiden, hear a maiden's prayer. O mother, hear a suppliant child. Ave Maria. Ave Maria, stainless styled, foul demons of the earth and air, from this their wonted haunt exiled, shall flee before thy presence fair. We bow as to our lot of care, beneath thy guidance reconciled, hear for a maid a maiden's prayer, and for a father bear a child. Ave Maria. Ja, den här poesin är ganska svårbegriplig i vår tid. Troll och väsen är kanske inte något vi direkt relaterar till naturligt. Men det finns ju andra ämnen som är mer tidlösa. Vi var på, som jag sa, på Weiberiet och spelade in, och då passade vi på att spela in Lachen und Weinen. Skratta och gråta på svenska. Den här sången tycker jag verkligen illustrerar precis det som vi pratade om, att Schuberts musik kastar sig väldigt hastigt ifrån att på morgonen så skrattar jag av lust och på kvällen så gråter jag av smärta. Och det här ska då illustreras på inom loppet av mindre än en minut. Med lite dur och moll. Med lite dur och moll. Ja, Ingela, du är ju expert på megastjärnan och supersopranen Jenny Lind. Skulle det här vara något för henne? Nej, faktiskt inte.
Vad jag vet så sjöng inte Jenny Lind Schubert. Det ska jag i och för sig inte svära på, för jag har ju främst sysslat med Jenny Linds sångteknik och i andra hand hennes operarepertoar. Så här finns lite luckor i mitt vetande om Jenny Linds lieder- och romansrepertoar. Jag håller faktiskt på att lista den och försöker i alla fall. Så att jag kanske får återkomma och berätta om det här en annan gång. Vi ser fram emot detta. Det känns ju som att på Jenny Linds tid så var inte Franz Schuberts musik riktigt trendig. Alltså han hade inte riktigt återkommit än. Det skedde väl egentligen först en 10-årsperiod efter detta, framåt mitten av 1800-talet ungefär. Vi tycker ju att han nu är värd en comeback igen när vi firar hans 224:e födelsedag. Jag har i andra sammanhang firat både 222-årsdagen och 220-årsdagen här i Göteborg. Och då har jag alltid haft med något nytt, något nyskapande eller någon nyhet. Ja, jag måste ju berätta att Karin och jag tillsammans med några andra också nyligen har startat Göteborgs Lieder-kollektiv för att främja Lieder-konsten i 2000-talet. Mm. Och vi inleder också den cirkulära processen. Och då tänker ni kanske sopor i första hand. Vi tänker återvinning av konstnärliga uttryck och återanvändning av dem. Och i det här fallet så har vi beställt ny poesi från gammal poesi. Anton Höberg, Göteborgspoeten, har fått en svensk översättning av dikten Seligkeit. Och fått tolka fritt. Så här kommer Antons film direkt från Lyriklyan. Exklusiva viner. Lyx och limousiner, kändisar som minglar, attraktiva singlar, drömmarnas palats. Där har jag en plats. Tystnar gör musiken, likaså publiken. Upp på scenen steppar den på allas läppar. Drömmarnas palats. Där har jag en plats. Inga rampljus kickar. Bara hennes blickar. Ingen groupieskara. På hennes läppar. Bara. Där. I hennes skratt. Där. Har jag. Men Karin, kan vi inte lyssna lite grann i alla fall några takter på Schuberts originalversion av Seligkeit som handlar om att välja bort himmelska salar för den jordiska kärleken. Lite kontroversiellt i Schuberts tid, mer om detta nästa gång, här med Maria Sjöqvist. Detta var allt för oss från premiären av Lieder-podden. Nästa avsnitt kommer ni få höra hela Seligkeit och lite om bakgrunden till sången också. Ja, jag skulle vilja sjunga lite om fiske nästa gång. Kanske om en forell som hoppar i bäckens böljor. Det ser vi fram emot. Bevaka nu våra sociala medier efter nästa avsnitt. Vi har inte satt något datum ännu. Stötta oss gärna via Swish-numret som finns här i bild eller nedanför bild. Och vi vill säga ett särskilt tack till Marcus Göransson, Anton Höbert, John Ballard och Maria Sjöqvist.